Ja, jag står här med Mats Tott Karlsson. Vi är bara dagarna bort ifrån klassikermötet Degerfors-Åtvidaberg. Till att börja med, berätta om din uppväxt i Degerfors. Ja, det är en, jag tänkte säga typisk Degerfors, men det är jag verkligen. Jag är ju sedan flera generationer i Degerfors. Och började som liten spelare i Degerfors. 9-10 år och spelade, och sen började jag i A-laget när jag var 16 för att spela första matchen, och sen fortsatte det fram till och med 22 år. Jag flyttade till Åtvidaberg 1980. Min grund är Degerfors, och jag är Degerfors i grunden, så är det. 31 år har det blivit i Åtvidaberg. Ja, det var, jag trodde att jag skulle åka ner dit. Jag skrev ett tvåårskontrakt och sen så fortsatte det. Vi fick barn där nere och jag fortsatte. Så spelade jag 9 säsonger i Åtvidaberg, och sen så har jag tränat Åtvidaberg under 2 olika omgångar i 6 år och lite andra klubbar också. Så att det blev en fortsättning. Vi får se vad som händer i framtiden. I och med att du har, ja, som sagt, du är uppväxt i Degerfors och du har spelat i Åtvidaberg. Vad är det som gör de båda klubbarna och samhällena så lika varandra? Ja, det är ju samma typ av samhälle. Alltså det är storleken av samhälle. Båda lagen är uppbyggda runt ett företag. Alltså Degerfors Järnverk då, med olika namn efter det. Och i Åtvidaberg har ju Facit, och det har väl ändrats också. Så det heter Partnertech nu. Och men det är mycket ett stort företag som styr hela. Och så är det ju två orter som är väldigt förknippade med fotboll. Och intresse för fotboll på båda orterna är samma. Jag har ju bakgrund på båda ställen, så att det, alltså, större delen av befolkningen lever för fotboll, och därför finns det massa punkter som är lika i båda samhällena. Vad heter det? Åsa berätta för oss att du som 12-åring var i Åtvidaberg och spelade en förmatch till Åtvidaberg i Örgryte. Ja, det stämmer. Det var vår gamla, vi har faktiskt varit 5 stycken Degerforsare som har flyttat till Åtvidaberg. Och den första av oss, det var Sörla, Sten-Åke Andersson, som flyttade dit. Och han fixade en knattematch, som det hette på den tiden, och en förmatch då mellan Åtvidaberg och Degerfors. Så det var första gången jag var på Kopparvallen. Om vi tar den här säsongen, hur tycker du att den har sett ut? Han var lite upp och ner för våran sida. Nu ligger vi med där uppe tillsammans med Degerfors i toppen. Men vi har haft bra matcher, mycket bra matcher, och vi har haft djupdykningar. Så att vi har inte haft någon jämn del i det. Men vi får väl hoppas. Våra bortaspel har inte varit så där jättebra. Det är väl positivt för Degerfors nu när vi ska hem. Men nu vann vi borta senast. I och med att den position jag har nu, jag håller på både Degerfors och Åtvidaberg. Men någonstans jobbar jag ju i Åtvidaberg, och då måste jag ju liksom jobba för det. Och då, jag hoppas ju att vi har fått igång bortaspelet på ett bra sätt nu. Två frågor igen. Vad har Degerfors gjort bra? Vad ska vi tro på för matchbild nu på lördag? Alltså Degerfors har, alltså helheten i Degerfors är alltid samma. Hur man än vänder och vrider på det, så kommer det fram talanger, och man får ihop många, många duktiga fotbollsspelare. Och vad som är unikt med Degerfors är att det är mycket av egen. Det kommer en del utifrån, men det hela tiden poppar upp egna killar, och det finns ett antal egna spelare från det. Och det är unikt, mycket mer unikt än vad det är i Åtvidaberg och liknande. Det finns nog ingen annan ort i Sverige som har sån produktion. Och det är alltså, väntar man i par år så kommer det fram killar. Tyvärr har de ju försvunnit bort en del, de blir sålda, och jag var samma med mig, så säger jag vart bort. Men och det, just nu har det på plats Patrik. En stor bidrag har orsak till det här, att han är en trygg person från orten, och det tror jag har stor betydelse. Ja, på tal om det, hans betydelse, han och Jonas Lindskog där. Ja, alltså jag är ju inte så insatt i träningar runt omkring och sådär, men jag känner ju Patrik mycket väl, och han är, jag tror mycket på att det är uppbyggt från grunden i Degerfors. Alltså samma som det finns en genuin sak i Åtvidaberg, som jag efter då 30 år står kanske för en del i Åtvidaberg, så står Patrik verkligen för stor del och trygghet, och vet hur det fungerar i Degerfors. Det är mycket lättare än att det kommer många utifrån och ska göra om saker. Man ska ta vara på det som är bra, och det gör Patrik perfekt. Något i övrigt att förtälla oss? Ja, jag hoppas och tror att det blir en bra match. Det verkar ju som att det är ganska skadefritt, och
många av ordinarie spelare på båda. Jag vet ju att Bryn är skadad, eller avstängd i Degerfors, så det kan väl vara ställer till lite bekymmer. Vi har väl någon skada med som, vi vet inte, Oskar Möller, en viktig spelare för oss, hur han är. Båda lagen har ju fått in två nya spelare. Kommer inte ihåg riktigt vad han heter, Guy-spelaren som Degerfors har fått in, men det vet ni som tittar på det här. Och vi har ju fått in Thomas Olsson från Göteborg som är en gammal Åtvidabergsspelare som återkommer då i truppen. Så det blir spännande och kul. Hur har han sett ut, om vi stirrar oss blind på statistik och så, som man kanske gör ibland? En match i Allsvenskan och ett inhopp. Mm. Kanske inte säger så mycket, men hur? Nej, det är inte det. Vad han bidrar med, det är ju han har en oerhörd rutin. Han är en ledare på och utanför plan. Han var lagkapten i Malmö när de tog SM-guld. Han var lagkapten i Göteborg när de tog SM-guld. Man blir inte det i de två klubbarna om man inte har en ledare. Så att vi får hem en stor ledare till föreningen. Och det är väl mycket på det. Sen bidrar han klart som fotbollsspelare också. Men helheten tror jag blir bra. Ja, om vi avrundar, hur är det då att återvända till Stora Valla? Ja, det är alltid nervöst. Alltså jag, när jag kommer hit så håller jag alltid på Degerfors. Men det är väl liksom den enda gången jag jobbar och spelar eller är med i Åtvidaberg som jag inte riktigt gör det. Så jag blir nervös. Men jag hoppas det blir en välspelad match. Och någonstans i grunden så blir vi segrare allihopa. För det är två kul och spännande lag som ska spela. Jag tror det blir en väldigt bra fotbollsmatch. Vi får hoppas på det. Så får vi tacka så mycket. Tack så bra.